Ja, jag har pustat lite efter den här chocken efter att våran ena höna har blivit tagen. Jag vet ju att det är mycket djur runt omkring och att det är naturens lag, eller man ska säga, kallar det för. Och när jag blir lite chockad och sådär, ja, vad gör Bimbi då? Jo, hon ska laga mat. Och då skingrar man lite tankar. Och man, ja. Olga, vår kära höna, hon är borta. Jag tror att det har gått fort. Gubben var hemma här en sväng och tog hand om det som var kvar. Och jag fick även lite stöd och han, båda, han är ledsen fast han har jobbat mycket med djur och jag är ledsen för det här var lite våra skyddslingar, var nästan som våra små barn. Och nu har vi två kvar, en tupp och en höna. Hönan Vera och tuppen Agda. Men jag ska ju laga mat så jag ska inte grubbla för mycket på det här. Det går över. Vi hoppas att Olga får det bra. Hennes själ får det bra. Jag ska göra en variant av, vi kan säga en typ av chili con carne. Fajitas con carne, för det var såna kryddor jag hade hemma. En sån kryddmix. Ja, så jag har hackat lite rödlök. Det blir ju alltid det man har hemma. Här på landet. Man tar vad man har och nu kommer jag också att använda lite av gårdagens färs, vegetariska färs, till denna variant av chili con carne. Eller fajitas con carne kanske kan heta. Fajitas con carne kan det heta. Jajamensan. Ja, jag fräser lite lök och så har jag haft i den här kryddmixen. Lite fusk. Man kan ju ha i andra kryddor eller ren chili. Eller färsk chili menar jag. Eller chilipulver eller paprikapulver eller någonting. Det behöver inte vara så starkt det här. Jag behöver ju då inte fräsa den här färsen så mycket. Så därför fräser jag bara kryddorna och löken så att det blir lite smak. De tar smak av varandra och så ska jag då hiva i den här färsen som jag, vegetariska färsen. Det går jättebra med vilken färs som helst som du föredrar. Ja, som ni kanske redan har förstått i mina tidigare klipp så försöker jag alltid tänka på att det ska vara billigt. Speciellt i dessa tider. Man använder det man har. Har man någonting över så kan man då göra en till maträtt. Som till exempel av överbliven färsblandning. Så här har jag nu, jag hade fajitaskryddor. Det går bra med någon typ av chili con carne krydda eller ren chili, vitlök och lite sånt där gott. Sånt som du tycker om. Sen är det salt, peppar. Den här färsen behöver ju inte stå och puttra så mycket då. Utan den är redan i ordning gjord sen igår. Och sen har vi lite krossade tomater. Så, sånt som jag har hemma. Det blir lite mer gott, lite mer saftigt. Och så blir det lite mer mat. Speciellt om det kommer någon som är hungrig. Och det gör det ju ofta. Ganska ofta finns det någon mer som är hungrig. Där jag befinner mig. Och då, mellan mina pauser då, så för att vila min rygg som inte mår bra. Så lagar vi lite mat. Och ja. Den ska stå och puttra lite. Och så ska vi ha i lite vita bönor. Men du kan använda kidneybönor. Eller kanske någon annan typ av bönor som du tycker är gott. Vi har paprika hemma. Och paprika är det mycket C-vitaminer i. Det finns säkert andra nyttiga egenskaper i paprika.
Ni får googla. Sen kommer jag ha i majs också som jag har haft kvar. Och som jag har kvar menar jag. Så jag har hackat det här i ganska små bitar. Det är också en smaksak. Men ju mindre bitar man hackar ju mer vätska eller smaker kommer ut från grönsaker och frukter. Så om man ska göra någonting lite mer puréaktigt eller ratatouilleaktigt så kan man ju då kanske pressa lite eller ha mera såna här passerade tomater och så vidare. Jag kommer även ha i några hela tomater också för att det ska bli mer näring i den här maten. Och den behöver inte lagas så länge för då försvinner ju näringen. Så man hettar upp allting, det blir hett, det får stå och puttra lite grann. Men inte för länge för då försvinner all den här C-vitaminen och all näring i de här grönsakerna som jag kommer ha i.